Viveka Lern, invigningen på Skaftefolkets hus av Saltö-utställningen är nu klar. Blev det som du tänkt dig? Det blev mer. Jag visste inte att det bodde så mycket folk på Saltö. Det var ju förkrossande. Det var så roligt och så mycket folk och så mycket frågor efteråt. Så jag är väldigt nöjd och glad. Du har bidragit här med både texter och teckningar. Några av de teckningar som vi har bakom oss, kan du berätta lite? Ja, det är inget speciellt, utan det är så att när jag skriver böcker så brukar jag alltid i början, när jag har börjat att skriva, teckna de som är med. Min pappa var tecknare, så det är därifrån jag har det. Till exempel Johanna här, Blomgren och Baskemannen, som är centralfigurer. Då har jag alltid dem att titta på medan jag skriver, om jag råkar glömma bort någon av dem, eftersom det är väldigt många med i böckerna. Eller rättare sagt, det är bara för att det är roligt. Vilken av tv-karaktärerna blev mest lik den du hade tänkt i böckerna? Ja, det är ju Blomgren. Även om han inte ser ut som Thomas von Brömsen där, så är det samma sort. Och också Ulla Skog, Johanna, samma sort. Och Carl Hallén, Baskemannen, det är ju en kopia. Det är bara rakt av. Så det är väldigt roligt. Var det någon av karaktärerna i tv-serien som till och med blev bättre än du hade tänkt dig? Ja, allihop. Nej, inte. Men till exempel då, just de jag pekade på nu. De är ju alltså så att man... Det har ju blivit så när jag skrev de sista böckerna om Saltön att jag har haft dem i huvudet, i bakhuvudet, vid sidan om mina egna. Så att hela den här grejen tycker jag är... Jag har min bild av Saltön och alla figurerna där. Sen har läsarna av mina böcker sin bild. Och sen har tv-tittarna sin bild efter serierna. Och det är det som är så roligt tycker jag, att alla har sin bild. Det är det som är att försöka skapa någonting. Stora rockstjärnor brukar säga att nu är det sista turnén vi är ute på. Och så kommer den till. Är verkligen det sista ordet skrivet om Saltön? Ja, därför att efter de böckerna som nu kommer på tv i augusti, så är det ju så att jag har skrivit en bok till som kom förra året, som heter Halta hönans hotell. Och där har jag försökt knyta ihop alla trådar så att alla får ett anständigt slut. Inte lyckligt alltid, men ett bra slut. Så att efter det finns det inget mer att säga. Så den kanske också blir tv-serie, vet jag inte, men det har mumlats lite. Vi hoppas på det. Hur ser resten av din sommar ut? Ja, jag åker runt så här och inviger utställningen. Nej, det gör jag inte, utan jag har läst in ett par av mina första romaner, för det är ju, ljudböcker kommer ju väldigt mycket. Och det är lite uppföljningar av det. Och sen ska jag till Dalsland där de har bokdagar varje år i Åmål. Och sen, ja, jag vet inte, jag tänker mycket den här sommaren. Det är väldigt ovanligt, det är helt nytt. Annars brukar jag skriva hela tiden. Men nu tänker jag. Får vi se. Hur går det? Ja, överraskande bra. I varje fall så blir det kanske så till hösten att jag börjar på något nytt. Vi får se. Den som lever får se. Tack Viveka Lern. Ha en riktigt trevlig fortsatt sommar. Tack så mycket.